Herr ordförande, fullmäktige, bara kommentera en sak här som det fanns tidigare. Skulle jag ha en kristallkula, då skulle jag spela på hästar. Det är en säker vinst kan jag säga. Nej då, skämt åsido. Om jag skulle titta i den kristallkulan så skulle jag se en fantastisk framtid för vårt land, vårt samhälle. Det är så att tror man på ett gott samhälle så blir också samhället gott. Jag tänkte bara gå upp snabbt och kommentera några saker. Det har yrkats på en återremiss som jag yrkar på avslag för att yrka på att ärendet avgörs idag. Återremissen känns, jag förstår att man vill lyfta upp det här med lite bestämt ja eller nej, men det här har redan utretts. Det finns en plan, det pågår arbete i flera nämnder. När det gäller det här avtalet med alltså att skriva på ett avtal ensidigt, Migrationsverket kan ju lagplacera ensamkommande, det är faktum, det har ju upprepat flera tillfällen. Idag upprepar jag inte det, men fullmäktige kan säga nej. Och den betydelsen att Migrationsverket placerar barnen då. Skillnaden är att vi inte får samma ersättning och vi får inte samma planeringshorisont. Sen också den allvarliga politiska signalen att säga nej, den har vi kanske olika syn på. När det gäller förslaget från Kristdemokraterna och Liberalerna om det här med familjehem så vill jag yrka avslag på det för att den är så olyckligt formulerad. För det är så att vi, för det första så kan vi inte höja ersättningar för familjehem med ensamkommande. Vi följer samma riktlinjer för samma barn. Så som det är formulerat kan det inte godkännas. Och när det gäller familjehem, alltså godkännas, det kan ju fullmäktige godkännas idag, men det låter, förstår ni, det låter helt fel. När det gäller familjehem så har vi ju ett arbete som pågår, men det är svårt att få familjehem. Och för att föregå den interpellationsdebatt, för jag har en känsla att vi inte kommer hinna med den ikväll, men ska vara väldigt positiv. Men det är ju det att, som vi skriver, att ofta för de här ensamkommande barn, eller ungdomar, när de kommer hit så har man ofta så ganska mycket i bagaget. Och då blir familjehem inte en bra placering, för de behöver vara med andra kompisar i samma åldersgrupper och kunna diskutera. Och det är därför vi diskuterar med paviljongerna och duvbyggen, som vi tror är ett bra sätt att lösa det här, de här frågeställningarna. Vi har ju hört det här med, det är bara beklagat att fördelningstalen förändrades till KS. Så, det är bara beklagat, för det är bara att konstatera att det pågår väldigt mycket på den nationella nivån just nu. Och vi har ju alternativet att säga nej till det som pågår eller sen att vi ställer upp. Och ja, vi ser inte att vi ska säga nej. Och jag kan inte heller säga att den här verksamheten eller kommunen går på knäna. Det beskrivs väldigt mycket att vi går på knäna, att det är kris. Vi har ett ansträngt läge. Jag har beskrivit för de sakerna som socialförvaltningen kommer att jobba med. Jag har beskrivit de här sakerna om att ordna modulbygge för att det skapar en helt annan, alltså smidighet att jobba med ensamkommande. Vi tänker till här. Vi tänker också kring arbetsprocesserna, kring arbetssituationen hos socialsekreterarna. Sen sägs det här med avtalet jag har kommenterat att det har ju visst man behöver inte skriva på, men då innebär att barnen placeras här ändå. Sen säger man att det här bidragen räcker inte. Det hördes väldigt många gånger. Och det här är ingen argumentation vi ska föra om ekonomi. Egentligen så handlar det om värden. Vad står vi för värden? Men låt oss ta väldigt kallhamrat då, ekonomin. Låt oss titta på ekonomin, för jag antar att ni har räknat på det här. För jag har ju väldigt tydligt att bidragen alltid inte räcker. Har ni räknat på vad de här platserna genererar för intäkter och hur vi kan använda de kostnaderna eller intäkterna på bästa sätt för att satsa resurser för den här gruppen ensamkommande ungdomar? Det är därför vi föreslår paviljongsboende. Alltså det är bara att ta fram miniräknaren. Ni kommer få fram siffrorna. Men om vi placerar de här barnen i privata ställen runt om i landet så kommer en helt annan svårighet att jobba med dem. Praktiskt också. Socialsekreteraren behöver närhet till de här ungdomarna. Det är det handlar om. Så att när det gäller bidragen, när det gäller det här att vi skulle gå på knäna, det stämmer inte. Och vi befinner oss inte i det läget som många nu säger. Sen vill jag bara avsluta och säga det här, och jag beskrev så här att jag använde en olycklig debattforum där jag bemötte oppositionens förslag direkt. Och det är väl olyckligt om jag hade en synpunkt på de förslagen som lades fram, men jag har väl min rätt att göra. Men jag kan bara konstatera att Haninge kan mer, men Moderaterna vill mindre. Och det har ni väldigt tydligt signalerat ikväll. Och det tackar jag för. Väldigt tydliga beskedet. Tack.
ledamoten står kvar i talarstolen så är det via replik av Sven Gustafsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr ordförande. Det du beskriver, Peter Salonen, att om vi inte skulle teckna avtal med Migrationsverket, att vi då skulle förlora ersättning, där vi förlorade 500 000 kronor. Och när det gäller planeringshorisonten så står det väl med all önskvärd tydlighet klart att vi har ingen planeringshorisont. Men du säger att det här handlar om världen. Så är ju resonemanget om stora mobilboenden ganska märkligt. För där är ju resonemanget ekonomiskt för att kommunen ska kunna få ner kostnaderna. Det får du gärna svara på, vad de stora värdena finns i det förslaget. Beatrice Salonen, Centerpartiet, varsågod. Ja, det är egentligen tre. För det första ska vi rent praktiskt kunna ordna boende. Det är ett väldigt bra sätt att lösa boendefrågan. Två, oerhört praktiskt för socialsekreterarna att ha nära till de här ensamgående flyktingbarnen. Och det tredje, absolut ekonomiska. För ska vi skicka 30 barn istället för att ha en paviljongboende som vi kan ha våra medarbetare nära, vi kan ha socialsekreterare nära. Ska vi skicka dem till något som här sades här om Bert Karlsson eller någon annan? Ska vi skicka dem så tar de hela ersättningen per natt. Och det innebär att vi ändå kommer att ha väldigt långt till våra ensamkommande barn och vi har väldigt otur. Alltså det är så många fördelar med de här boenden. För det här handlar praktiskt lösa den utmaning vi har framför oss. Och du säger att vi inte har någon planeringshorisont. Jag tycker jag har redogjort för hur många gånger som helst för den planeringshorisont vi har. Det är ingen lätt planeringshorisont vi har. Det är väldigt turligt att regeringen och partierna på riksdagsnivån har väldigt svårt att hantera läget. Men vi tar ansvar. Vi har ett tänk. Vi har jätteduktiga medarbetare som jobbar med de här frågorna. Och jag lovar att de medarbetarna kommer signalera till oss att nu kan vi inte klara av detta. Sven Gustafsson, Moderaterna. Varsågod. Ja, det är samman med Centerpartiet. Jag tror också och är helt övertygad om att medarbetarna i vår organisation kommer att signalera detta. Det behöver du inte vara rädd för. När det gäller ekonomi så svarar du faktiskt på det jag svar på. Det är en ekonomisk fråga, även för Peter Salven och från Centerpartiet. Jag tycker att det här tillfället passar sig illa till att prata om stora mänskliga värden. För det handlar faktiskt om att hantera kommunala och statliga pengar på bästa möjliga sätt. Och det är bra om man säger det också. Slutreplik, Peter Salven och Centerpartiet. Varsågod. Tack Sven. Jag kan bara konstatera att det var ett parti i helgen som delade flygblad där det stod för en tryggare Haninge så ska vi säga nej till fler flyktingar. Man kan prata ekonomi, jag har varit väldigt praktisk, jag är väldigt pragmatisk person, jag pratar också om ekonomi för att få ihop det här. Men det handlar i grunden också om vilka värden vi står för.